Tack Dimitri, över till dig Shirley. Ja, nu måste ni gömma telefonerna där hemma, för här kommer enligt pressen vår största konkurrent ikväll. En till som sjunger opera. Ja, det är upprörande. Härmaporna ikväll i Bulgarer och sångaren heter Krasimir Avramov. Han är en berömd operasångare i Bulgarien som till och med släppte en skiva som heter Popera. Jag menar, ni hör ju vad vitsigt det är. Han sjunger verkligen häftigt, men låten i sig är lite förvirrande tycker jag. Ja, den är skriven av Krasimir Avramov, William Tabanau, Kasie Tabanau och Ingela Pling Forsman, önskar jag i alla fall att det stod, det hade varit så mycket lättare att säga. Nummer 11, Illusion ifrån Bulgarien. Ska vi se några goda grannar vi har i trapphuset vi kallar Norden. Nu är det dags för Island.